med handen mot knä samtidigt som man hoppar så här. Tjo, hejsan! Kan ni det nu? Det är hans dance move! När han tänker, okej, nu ska jag imponera på bröderna. Men som fan in på diskoteket och sagt, tjo, hejsan! Tack ska ni ha, nu har det kommit faktiskt kladdkaksrecept. Här ja! Sök på nätet det där receptet, aha, det hjälper mig inte så mycket. Men här kommer, kladdkaka består av ägg, choko, mjöl, socker, bakpulver, vanilj, socker och kärlek. Okej, men vilken ordning ska man så, men det är ju inte så härligt om man ska börja med att äta ägg. Och sen först, eller ska det liksom blandas i magen, eller vad ska det blandas i? Ja, här kommer det lite mer precis, men det var fint därför. I kladdkaka har man ägg, socker, kakao och margarin. 22,5 minuter i 225 grader. Ser du det? 225 och 225, ja. Står det det? Ah. Typ, man får prova sig fram. Är ketchup en sås förresten? Är frågan till sist. Nej, men vet någon varifrån, vilket land ketchup kommer ifrån? Vet någon. Rätt svar är Indonesien. Hur kommer det sig? Jo, därför att de holländska fartygen seglade till kryddöarna och där upptäckte de en sån här sås som på infödingsspråket heter ketchup. Och sen tog de med sig till Holland och sen när de åkte över till den nya världen med nybyggarna så blev det liksom en amerikansk grej. Men det är egentligen indonesisk. Kolla det här med era lärare om ni tror. Antingen ljuger eller så är det sant. Jep. Och det var Stansvilla historielektion and now for something completely different. Nu blir det dans. Och det är också Kunni Vassor som vi har träffat här tidigare. Men det här är också en egen grupp. Det här heter The Dream Catchers. Och de uppför en dans till Lady Gagas telefon. En enorm applåd åt dem. Sorry, I cannot hear you, I'm kinda busy.
fint. Tack ska ni ha, Kurivasors dansgrupp The Dreamcatchers. Här var någon som skickade ett textmeddelande. Kan ni säga She sells seashells on the seashore? Naturligtvis kan vi.